såklart, som handlar om största problemet vi har i Sverige. De långhåriga jävla svinen. Jag kom gående på gatan, fick se en långhårter jävel. Han var långhårig som satan. En sån här långhårter jävel, så klipp dig långhårter jävel. Annars kämtar jag mitt gevär. Så klipp dig, ta klipp dig, ta klipp dig, ta klipp dig. Ja, jag gick där på gatan och reta upp mig på den token, token. Sen så tog jag sats som satan och gav en smäll mitt på snoken. Så klipp dig din långhårter jävel, annars hämtar jag köttyxan och slaktan. Så klipp dig, ta klipp dig, ta klipp dig, ta klipp dig. Det är allt för jobbet vi kristna och humana människor ska bära bördan av dessa jävla långhåriga svin som inte gör något annat än att dricka sån där jävla folköl och springa omkring och råna gamla tanter på gatorna. Nej, vi måste förena oss mot alla dessa jävla sugon som springer och ring. Jag har ju på samhällsvänlighet. Alltså, och tar dem i nacken och sätter dem i koncentrationsläger så långt upp på träningsröset som möjligt. Ja! Ta och klipp dig din långhårde jävel, annars kommer du inte till himlen. Ta och klipp dig, ta och klipp dig, ta och klipp dig, ta och klipp dig, ta och klipp dig din långhårde jävel. Din jävel, din jävel.